Vid obstruktiva lungsjukdomar kan andningsarbetet ibland bli mycket ansträngt vid fysisk aktivitet som trappgång. Andningen sker då med förhöjda lungvolymer på en hög FRC-nivå. Besvär med andningen kan uppstå även i vila och särskilt i ryggliggande position. Andningsbesvär kan uppkomma vid vardagliga aktiviteter såväl som vid fysisk träning. För att underlätta andningsarbetet kan man behöva pausa den fysiska aktiviteten och placera sig i en gynnsam position. Olika andningstekniker som sluten läppandning och andning med peppventil kan också användas. Placera personen i en gynnsam position med stöd för armarna i stående eller sittande. Detta avlastar de accessoriska andningsmusklerna och kan i sig minska ansträngningen. Instruera personen att andas ut genom lite stängda läppar. Andas gärna själv hörbart tillsammans med personen för att underlätta instruktionerna. Försök sprida lugn och förtroende och sitt gärna nära med god kontakt. Du kan ge lugna strykningar på ryggen för att underlätta avspänning. Poängtera utandningen och guida gärna andningsmönstret genom att ge ett manuellt tryck på patientens bröstben vid utandningen. Andningstekniken kan fortsätta tills andningen lugnats ner, frekvensen minskat och personen upplever en lättnad i andningsarbetet. Det går också bra att efter en stund byta till andningstekniken med peppventil. Den kan användas efter sluten läppandning eller som ensam teknik redan från början. Välj ett motstånd med stor öppning för att inte orsaka för högt tryck och för stor ansträngning för patienten. Använd munstycke eller mask. Mask har fördelen att man inte behöver koncentrera sig speciellt på att styra luften till munnen eller näsan. Och många upplever också att det är vilsamt att luta ansiktet mot masken. Det viktigaste är att det ska vara bekvämt för personen. Instruera personen att andas ut lite längre än vanligt. Försök sprida lugn och förtroende och sitt gärna nära med god kontakt. Du kan ge lugna strykningar på ryggen för att underlätta avspänning. Poängtera utandningen och guida gärna andningsmönstret genom att ge ett manuellt tryck på patientens bröstben vid utandningen. Andningstekniken kan fortsätta tills andningen lugnats ner, frekvensen minskat och personen upplever en lättnad i andningsarbetet. Vid vanlig tidalandning ser andetaget ut så här. Här är FRC som också kallas andningsmedelläget och som motsvarar den mängd luft som finns kvar i luftvägarna efter utandningen. När personen med obstruktiva besvär andas med snabba ytliga andetag på en hög FRC arbetar inandningsmusklerna mer än normalt och får inte mycket vila mellan andetagen. Ett motstånd på utandningen håller luftvägarna öppna längre på grund av ett ökat tryck och mer luft kan andas ut. FRC sjunker successivt till en normal nivå och gasutbytet kan förbättras när tidalvolymerna normaliseras.